sticker inte så här på käften. TV3s fotograf hotad av chefredaktören Tua Lundström. God kväll, men först ska vi träffa Jamil Kitulli som blev svårt misshandlad av 6 skinnskallar i Linköping i helgen. Flera personer såg på, men ingen vågade ingripa. Vad har jag gjort mot dem? Jag är en kurd, jag har ingen land, jag har ingenting. Jag har kommit dit för att leva en bra liv. I alla fall till jag får ett land så jag kan tillbaka. Det var i lördags kväll vid 8-tiden som Jamil Kitulli satt på buss 211 i Linköping. Det var ganska tomt i bussen och längst bak satt ett gäng skinnhuven. Innan Jamil hann förstå att det var han som retat upp nynazisterna rusade flera av dem fram och började sparka besinningslöst. Flera hade kniv och någon slog med en ölflaska. Mycket rätt, för att jag tänker mig om jag skulle ramla på marken då var kört till mig. För att det handlar om knivar, så du vet, om någon har kniv, det är då, men direkt. Busschauffören larmade polisen, men det tog lång tid innan de kom. Och ingen av medpassagerarna vågade göra något för att stoppa misshandeln. Polisen i Linköping har problem med de nynazistiska gängen. Kvällen innan Jamil misshandlades attackerades en invandrarkille av ett skinnhuvud med hammare och kniv. Han sprang, därför klarade han sig. Det här är Hanna Brodda för TV3 direkt. En 38-årig trebarnsfar i Kalifornien har plockat hem världens högsta vinst på en enarmad bandit. Reynard Herron heter spårvagnsreparatören som i lördags drog sig 112 miljoner kronor rikare på ett kasino i Reno. Reynard överväger nu att sluta jobba och ägna mer tid åt sin familj. Igår våndades Clinton när bilderna från Lewinsky-förhöret spreds över hela världen. Men idag verkar visningen av förhöret ha varit rena lyckokastet för presidenten. TV3 Direkts utsände Arne Verén rapporterar. Medan president Clinton befinner sig här i New York idag för att diskutera storpolitik i FN-högkvarteret verkar stödet från mannen på gatan bara öka. I mean, a lot of guys make mistakes. I've done it and I was married and I didn't want to tell my wife either. Enligt en färsk opinionsundersökning tycker 66% av amerikanerna att Clinton gör ett bra jobb. Och det är faktiskt 6% fler än för 2 dagar sedan. Nästan alla jag har pratat med här framhåller just det, att han gör ett bra jobb. Och det är det viktigaste. Att han sen har tvingats svara på pinsamma frågor om sitt sexliv har mest bara väckt folks sympati. Och kraven på Clintons avgång tystnar nu allt mer. Från att ha varit så gott som uträknad verkar han ha rest sig ännu en gång. Arne Wirén för TV3 Direkt i New York. För första gången sedan presidenten och fredspristagaren Nelson Mandela tillträdde har Sydafrika getts in i en väpnad konflikt. Tillsammans med soldater från Botswana gick den sydafrikanska armén in i grannlandet Lesotho för att stoppa en hotande statskupp. Flera personer dog i de våldsamma striderna mot oppositionen i landet som anklagar regeringen för valfusk. Lesotho är ett litet bergsrike som är helt omringat och beroende av Sydafrika. Efter en rad tvivelaktiga avslöjanden om kändisar har Se och Hör hamnat i hetluften. Och nu ska skvallertidningen granskas av journalisten Robert Aschberg. Jag tycker att hela tidningen är rutten och det är väl bra att försöka hjälpa till att städa bort ruttna grejer. Robert Aschberg är en av de kändisar som menar att Se och Hör har publicerat felaktiga uppgifter om deras privatliv. I hans fall handlar det bara om en märklig mattaffär. Men tidningen har också gjort ett riktigt pinsamt dubbelfel och påstått att Mark Levengott lämnat Jonas Gardell och att Pernilla Wahlgren är gravid. Det blev helt enkelt fel, fel, fel. Det är ju en skittidning som bara ljuger. Vad vi ska försöka visa är att det är en medveten politik. Det heter ju att man är, alltså som skämt bland journalisterna, att man aldrig ska kolla en bra story för att den kan spricka då. Det här har nu blivit en medveten linje på Se och Hör. Och nu ska tidningen hårdgranskas. Se och Hörs chefredaktör Tua Lundström har de senaste dagarna förföljts av en fotograf från TV3s program Aschberg fredag. Utanför solariet, vad gjorde det där? Där jag var solen. Där stod det också parkerat. Alltså här är telefonnummer, ni kan ringa om det är någonting. Ja, det är klart att det kan... Ja. Det fattar du väl? Ja. Vi vill inte ha dig här. Ja. Och jag vill absolut inte vara föremål för Stix-television på något sätt. Så sticker du inte så slår jag på käften. Oj,
Jag tycker att det är skönt med ett riktigt häftigt personangrepp, det tycker jag. Till skillnad från Se och Hör så gör vi en ordentlig stor undersökning innan vi sätter rubriken, så att det skiljer som natt och dag med deras, jämfört med deras metoder. Vi har sökt chefredaktör Tua Lundström för en kommentar, men igår var hon på tok för förkyld för att ställa upp på en intervju, och idag lär hon vara bortrest. Det här är Jakob Andersson för TV3 Direkt. På fredag kan ni se inslaget om Se och Hör i programmet Aschberg fredag här på TV3. De gamla rockgubbarna i Kiss vägrar att lägga av. Idag släppte de en studioplatta med originalmedlemmarna, och det är första gången på 20 år. Möjligheten att få lyssna på det nya albumet Psycho Circus innan det släpptes i butik lockade många gamla Kiss-fans till releasepartiet på Starbar i Stockholm. Jag står här i baren med ett gäng riktiga Kiss-fans, Kiss Army, och de hävdar att man måste vara målad för att överhuvudtaget digga Kiss. Är det verkligen så? Det blir mer stämning, det blir rock'n'roll alltså. Så är det. Ja, det där duger! And I can't get enough for you, baby. Can you get enough for me? Whoa. Det här var Linda Isaksson för TV3 Direkt. Linda är strax tillbaka med en höstprognos för morgondagen. TV3 Direkt ser ni igen 20:55. Vi ses då. Presenteras i samarbete med Ving. Det var ännu en dag med stora temperaturskillnader. I sydligaste Dalarna var det 23 grader medan det i Lapplandsfjällen var så pass kallt att det kom snö på en del håll. Men i övrigt har det inte skilt sig så mycket. Både norr och söder har fått se solen idag. Molnigast har det varit i de mellersta delarna. Och de trollska dimslöjorna låg även i morse över södra Sveriges marker. Det blir en stjärnklar natt i Svealand och Norrland, men tyvärr så mulnar det på i norr under dagen, och i fjällen ser det ut att bli snöblandat regn. Svealand klarar sig bättre, där blir det växlande molnighet och uppehåll. Och Götaland, ja, där börjar dagen med tät dimma, så vänta med joggingrundan till på eftermiddagen, för då blir det nämligen klart och fint på de flesta håll. Hej så länge! Vädret presenteras i samarbete med Ving.